Här har vi två kistor. Den ena har kistan på kedjan på höger sida. Och den andra kistan. Va? Har också på höger sida. Den också på höger sida. Vad står det vid? Jaha, nej, vänta lite, det är inte höger. Det är att den här kedjan pekar framåt, är det? Mm. Kedjan pekar framåt och den här kedjan pekar bakåt. Som ni ser. Den curlar sig bakåt här. Ja. Och anledningen till det är för att, ja, vi kan ju kolla read message. Amazing trap, står det. Ja, kan man väl säga det. Oj. Sådär. Amazing trap. Mycket hälsa är gott. Det gick åt mycket hälsa. Spelets lätt obehagligaste fiende. Ser du vad obehaglig han är? Ja. Det finns snyggt faktiskt en sån här i Sense Fortress också, men jag orkade inte gå till honom. Ja, väldigt härlig. Crystal Halberd. Används vid speedruns, har jag sett. Bara för att den är... Kristallvapen är ju väldigt fragila, men de har jättelite endurance. Men de gör väldigt ont. Här var den. Crystal Halberd, om man jämför den med en vanlig Halberd, då är det ju 110 och här är det 242, men sen finns det också endurancen som är där. Här står det 200, här är det 20. Oj. Mm. Så att det... Det är som Ethereal, och de går inte att reparera heller. Nej. Det är lite som Ethereal i Diablo 2. Jag tror inte det finns i Diablo 3, men i Diablo 2 finns det ju vapen som är... De är lite genomskinliga, och så är de mycket starkare, men så kan de inte repareras heller. Och gå sönder efter ett tag. Återigen till bonfiren. Samla upp oss lite. Vad har vi på den här staden? Det är ju Lord Gwyn och hans drottning, som jag inte... De bor här, eller? Ja. Nu minns inte jag om Guinevere är hans... Jag tror att Guinevere är hans dotter, faktiskt. Eller så är det hans fru. Jag minns inte det. Dåligt påläst här, men... Det är i alla fall... Jag tror att det är hans dotter, faktiskt. Jag tror att han har tre barn. Guinevere, Gwyndolin och en annan som är the firstborn, men som man inte vet riktigt vem fan det är. Här är en Belgorgor, nästan. Mm. En jävla noob är det här. Tail Axe. Va? Då fick jag två saker. Det var ju... Jag fick två stycken typ... Yxor eller någonting. Gargoyle Tail Axe. Vad fick jag mer då? Det såg jag inte. Men här var det ett vapen jag råkade trycka bort. Gargoyle Shield kanske då? Det vet jag inte. Nåja. Det var nog inget viktigt. Så kan man springa bort hit. Men är den här staden öde också? Trots att den är så fin så är den öde och infester liksom. Ja, det kan man säga. Tri-elation. Vad är det för något? Vet jag inte. Så det var de menar med. Är det någon slags hudkräm eller något kanske? Ja, men de lämnar ju den här staden allihop för att Gwyn skulle ju tända eld. Han skulle ju tända flamman igen. Mm. Och många andra... Jag tror att det hakar upp sig lite här nu för att jag har moddat det. Jag tror att jag har en högupplöst bakgrund. Mm. Så. Skymap Deluxe. Något i den stilen. Och det här spelet hanterar inte moddningar på det sättet så bra, utan... Det läses inte in när hela arean loadas, utan det måste loadas separat. Så det här var den dummaste modden jag kunde skaffa. Men det är ganska krävande dessutom. Här ska man gå den här konstiga vägen. Det var lite lurigt i början att komma på. För att det känns så jävla inofficiellt. Men det är en gångbar. Ja, det är den vägen man ska gå. Det är helt jävla sjukt. Är det det? Ja. Kan du inte ta den någon annanstans? Nej, det går inte. Ja, det är bland det konstigaste jag har varit med om faktiskt. Oh. Det är ett modernt spel också. Ja, det är det. Om det hade varit på PlayStation-eran så...
Då hade det varit lite mer okej, men... SNES-eran känner jag. Ja. Det är pain. Det är gammalt spel i ny förpackning, tror jag. Ja, men det är det ju, det är det. Mm. Och det här. Jag tycker om det här. Springa. Ja. Klassik. Ja, det här är fan inte okej. Lite förlåtande där man ska svänga i alla fall, att det är lite böjt. Mm, jo, det är väl visserligen sant. Men sen att man möter fiender som är nog ganska kompetenta här. Det är rätt jobbigt. Ja, någon slags assassiner. Ja, de är Painting Guardians kallas de. Där ser du en tavla. Det där är The Painted World of Ariamis. Som jag pratade om tidigare. Det är därför jag skaffade den där Peculiar Doll. Folk lever inne i den tavlan, eller vad det? Ja, saker finns där inne i alla fall. Saker som gudarna i den här stan inte vill veta om. Mm-hmm. Kan man ju säga. Ja, vad sa du? Vad hade du dollen till? Det är just för att ta mig in där. Annars händer ingenting när jag ställer mig. Då måste du backtracka en jävla bit. Ja, precis. Det hade man inte orkat. Kastar han kniv här också. Han skyddar tavlan. Ja. Ja, det gör han väl. Får man väl ge någon form av cred för, men... Alltså, jag... Det här stället ger mig kalla kår. En gång ramlar jag ner här 5 gånger i rad. Usch. Ja. Så jag har ju respekt för det här stället. Ja, det är bäst att hålla fortet här. Kanske hålla sig på de här lite större ytorna. Mm, verkligen. Här brukar folk skriva Amazing Chest. Syftar ju på hennes pattar och urringning. Men normalt sett ska man använda den på kistor då. Men det är lite roliga vitsar. Små juvenila vitsar som man kan slänga in. Ja, helt okej. Okay. Det är hon som är då Gwyndolin. Gwyns dotter. Jag är ganska säker på att det är dotter faktiskt. Pattar. Mycket pattar. Mm. Vi ser här. Wow! Vi ska se om vi kan vara tykna mot honom. Jo. Så. Ja, snyggt. Såg ni där hur den andra attacken jag gjorde där. Det här spelet buffrar ju. Attackerna så sinnessjukt länge. Så att jag tryckte 2 gånger där när jag var på väg ner. Vilket innebar att efter jag hade gjort klart den attacken så slog min gubbe ett nytt slag. Jaha. Det hade inte hänt i något annat spel. Därför tycker jag att spelkänslan, men det blir ju det att spelmässigt blir det här spelet lite dåligt, eller vad ska man säga, på det sättet att man måste verkligen tänka igenom varenda litet knapptryck långt innan man har gjort dem. Lite mer direktkontroll hade varit bra. Mm. Ja. Vad må jag säga. Den här hissen vet jag inte, den är ju... Hur tänkte de när de skapade den här? Mm. Energikrävande, tror jag. Ja, både... Wow! Oj, ska jag göra en ful imorgon? Ja. Nej, han gör en ful på mig sen. Jag tänker honom nu. Ja, nej, ja, ja. Han kommer döda mig! Nej, jag dör! Uff. Oj, oj, oj. Inte så mycket liv som man kan tro. Gargoyles halberd var det nog jag fick förra gången. Nej, han hade inte så mycket liv. Han är rätt kass. Så nu har jag gjort så att jag kan springa rakt fram här istället. Mm. Och jag kan även... Gå dit över då. Men nu... Ska jag in i The Painted World. Of Ariamis. Ska vi se om det är något här. Tror jag inte. Aramis tänker jag på. En av de tre musketörerna i den här klassiska Alexander Dumas-boken. Mm-hmm. Vilka jävla troll. Try jumping off. Try fall. Rating 1 också. Man dör om man gör det. Mm. Det är ingenting. Det är ingenting man ska göra. Nej, man gör bäst i att inte läsa dem. Ja, men det är seriöst då. Det är sällan. Amazing trap har jag gjort. Det var det bästa hittills. Ja, men då stod det andra sidan Amazing, jag vet inte. Men det var ju Amazing. Var det? På ett sätt är det. Det var ju den mest Amazing trappen i spelet kanske. Jo, okej. Man vill ju se den liksom.
Såg du det? Wow. De här kan faktiskt vara lite farliga när de swarmar. Körde du en tung där på honom? Där? De som... Nej, det är en running attack. Aha. Faktiskt riktigt. Ofta! Mm. Inte en jävla chans. Kolla han. Hans polare var... Vad håller han på med? Han här är något annat. Gissa på ting jag alltså. Han kan göra sinnessjuka backsnack. Mm. Ja, det var den du bröt ner. Ja. Ja. Varför gjorde du det? Får du någon item där? Ja, det är någonting där. Det är för dem där borta bara. De ser ut att konspirera mot dig. Där såg du hans AI. Att han var först tvungen att springa åt höger för att... Ja, men han viskar ju något till sin polare. Ja, kanske var det han. Här är han. Han är här nu. Han är där. Det är bra att du gör ljudeffekter. För Anita. Great magic weapon. Jag tror att den är jävligt bra. Ja, men jag tycker att Anita kan få lite, behöva lite hjälp. Mm. Aha, en kniv i mig. För de här, vad man håller på. Trollar. Han blev ju osäker. Ja. Han bara, nej, jag kanske inte ska. Här ligger han, Iron Tarkus. Hur vet jag det? Jo, för att det är hans sätt som är mm-hmm. Black Iron Helm. Är det någon bra här eller? Som du inte kan använda? Nej, jag är för tjock för att... Jag vill ju kunna rulla snabbt helt enkelt. Men de är ju rätt bra. De har ju 68 armor. Men de väger ju 15 också. Ja, fy fan. Det är ju tungt det. Är det kilo eller? Det vet jag inte. Det är som 15 mjölkpaket ungefär. Att bära på kroppen. Ja. Tänkte att du har en sån, ett snöre som du fäster runt. 15 mjölkpaket. Ja. Det är... Här är den då. Mm. The Painted World. Precis. Av Aramis. Det är nog HD-texturen på den här tavlan som kräver också. För jag tyckte att den var så lågupplöst och grön. Mm. Så den är ändå lite vatten. Painted så. Ja, men den var ändå lågupplöst. Fanns den i större eller så du? Ja, nu är den, det är det jag har moddat. Så nu är den mer högupplöst. Det var viktigt för mig. Mm. Specifikt. Snälla ni, kan ni inte måla upp den? Skrev ni på forum. Ja, alltså den är väldigt populär att ändra den bilden till massa grejer. Jaha, man kan välja motiv själv lite. Ja, det kan man. Oj, här var det mysigt ju. Miljömyte. Ja, jag tycker faktiskt att det är väldigt... Det är mysigt här. Jag tänker på Immortal. Jag tänker på Sons of Northern Darkness. Mm. Eller Wintersun kanske. Ja. Sun and Stars. Annars kan jag, brukar jag tänka lite Game of Thrones över den här The Wall på något sätt. Mm. Uppe i norr. Ja, men det är ett smart sätt av utvecklarna att få in lite snö. Ja. Utan att göra ekosystemet helt åt helvete. Så det ska de ha cred för. Eller något i den sidan. Var det någonting här? Det var han. Jag har stryk. Kan han? Aj. Drogliberala killarna som säkert går på rave. De här killarna gillar rave. Ja. Det vet ni. Det vet ni allihop. Här kan man först vara lite osäker på hur får jag tag på den där. Archery. Då kan man använda Simple Archery. Vi får se. Jag har så mycket skit jag borde egentligen ha ändrat. Hur fan gör man då? Tryck på R3. Hur fan siktar man? Tryck på R3 för att sikta. Ja, jag vet fan inte hur man siktar. Jag tror man bara kan göra det med båge. Jag kan inte använda det. Effektivt i alla fall, visserligen. Kan vi kan använda den. Så här siktar man ju med den här. Aha. Snöret. Där är jag.
Oj, humanity. De gillar vi. Ja, det var värt. Det var faktiskt värt. Vart är den? Stora, stora svärdet. Maneater. Vi ska se här. Jag fick ju en sorcery. Great magic weapon fick jag. Sorcery which improves upon magic weapon. High magic augmentation. Right weapon. At Vinheim Dragon School, only magic swordsmen on special orders are allowed to learn this spell, which grants powerful augmentation to various weapons. Varför var den i ljuskronan? Det vet vi dock inte, kanske. Nej, det är som någon gamla Final Fight och sånt där, där de har kött i ljuskronorna. Ja. Stora sån här det är dekadent. Turkey-ben, liksom. Ja, det är helt... orimligt. Men man ska nog inte läsa in så mycket i det. Nej, men det är samma som i Bioshock Infinite, där de har mackor och äpplen och allt möjligt på sig. Kastat. Ja, just det, på sig också, men även i soptunnorna. Soptunnor, ja. Visst, det är fullgod mat. Det äter den nu. Ja, men det är fullgod mat. Mm. Eller, det vet ju inte vi. Ja, vi det tror. Vet jag. Do it, Booker. Booker, ja. Kolla du. Den! Åh, jävla. Hjärta! Hjärta. Ja, vad är det då? En magsäck. Jag vet fan inte vad det är. De går ju till elden vasen. Och just ja, de är ju toxic. Aha! Det gillar jag inte. Toxic rain. Some stay dry and others feel the shame. Pain? Eller? Nej, jag vet inte. Jag vet inte. Ooh. Som du skulle sagt om du var en amerikansk fratboy. Ooh. My god. Playing Mortal Kombat eller något. Nu tror jag att jag kommer bli harassad. Var det någon uppe på taket där bakom dig? Nej. Nej, det var inget. Jag tror att... Jo, kolla här nu. Där var det någon, ja. Vildvittror! Mm. Sjukt. De här tycker... Inte lika snygga som i Astrids verk. Det vet jag inte. Den här är obehagliga i alla fall. Oj, bra attack. Ja, det var lite väl bra attack tycker jag. Helvete. Då... Nice. Nu har jag bara två flaskor kvar här. Nej. Nej. Jag ner den. Ja, hon lånar ner. Det jag vill försöka göra är att öppna dörren, känner jag rent spontant. Undrar om jag kan hoppa ut till courtyarden. Nej. Härifrån. Dried finger. Tror du inte det? De är ju barbystade de här, vill vi tro när jag filmar. Nej, vad gjorde jag där? Det är lite chockare när man upptäckte det som i vuxen ålder när man tittar på. Man fattar inte när man var liten. Här. Nej. De är bara vitmålade bysten liksom. Jaha, men det är inte så sexigt heller. Alltså. Ja. Inte vildvittror, ändå en liten fantasi man har haft. Nej, jag vet inte. Men jag minns inte så mycket av dem när jag rövade dem. Men tydligen så tycker gudarna att typ kråkväsen och sånt där är dåligt. För det har de ju slängt in här. Mm. Det får ni ändå tänka på. Allt som finns i den här världen det är gudarna rädda för. Mer eller mindre. Så att de är rädda för såna här stora, äckliga... Ja, just det. Stora tumör. Ja. Individer. Tumörindivid. Det är en hen-personlighet. Ja. Identifiera sig med tumörer. Ja. Nej, jag vet inte. Ja, men jag skulle inte heller vilja ha dem i min värld. Ja. Nej, nu är jag toxic. Ja, nu vet ni alla vad det är som gäller. Nu är det speedrun här. Dåligt koordinerad speedrun. Jävlar! Kråk. Fåglar. Apropå. Nej, du sa att de gillar inte det. Jaha, nej. Men det var en kråkfågel som hjälpte dig tidigare ju.
Oj, falans. Ja. Du ser att mycket återkommer. Ja, från Demon's Souls är en boss då. Första bossen i Demon's Souls. Kolla här, nu öppnade jag porten. Och det är det bästa jag kan göra i den här situationen. Mm. Ni ser ju här att de till och med stoppade min toxic under tiden. På tal om så här kråkfåglar så heter ju faktiskt skata heter pika pika på latin. Ja, det är som Pikachu säger. Ja. Okej, så att han är någon sorts skat-Pokémon. Mm. Lite dåligt. Nej. Pika pika. Pika pika. Löjligt. Mm. Det finns ju många sådana. Finns, jag tror det är groda, så här, common frog eller padda som heter bufo bufo. Att det är lodjur i lynx lynx. Det finns många sådana där liksom dummet. Det är det bara för att de är liksom huvudpersonen i deras släkte på något sätt? Ja, det kan nog vara grundmaterialet. Det är homo sapien sapien. Ja. Det är grundmaterial. Man behöver faktiskt inte döda de här falangskogarna.